Jo, först fick jag ju dra en 30 år på min ålder. För att annars hade jag aldrig orkat. Det skulle jag. Tvättade jag svabbar efter golf hela dagen. Och byter tidningar. Nu får du sitta still, det tog ju nej. Du, det är en Jack Russell. Ja. Med pitbull i öga. Ja, jag vet inte hur hon har fått den ifrån. Mamman kanske hade slarvat lite. Så hon har ett ont och ett gott öga. Vilket är det onda? Pitbullen. Men hon är söt. Hon är väldigt söt. Men det är inte bara uppåt. Sviterna efter tragedin kommer aldrig att försvinna helt. Grannen Sven Melén var ute och rastade Guns Jack Russell Mickey och gick längs Errarps byväg. Vid hästgården fick tre vakthundar tag i Mickey och slet ihjäl honom. Du får inte glömma att jag saknar Mickey något fruktansvärt. Alltså. Så det är inte bara glädje. Halva jag är glad och halva jag är förfärligt ledsen över det som hände. Och sen är jag ju livrädd att det ska hända den lilla någonting också. Den lilla har fått namnet Keddy. Grannen Sven som tvingades bevittna Mickys död spelar nämligen golf. Keddy kom till Gunden 6 januari och är nu 10 veckor gammal. Det är fullständigt fantastiskt att det finns sån empati bland människor. Det är det verkligen. Det har jag aldrig upplevt förut. Vilka förväntningar har du på henne? Ja, hon ska vara mig trogen och jag kommer att vara hennes bästa vän. Och ja, sen kommer vi att ta bilen i sommar och så ska vi åka ut och vi ska ha kul och vi ska gå på uteserveringar för då får vi äta ihop.